Som ni kanske såg i morse så funkade det bra med drönaren. Förutom att det inte riktigt gjorde det. Så, nu ska jag tillbaka till min favoritbutik. En av mina favoritbutiker. Vilket ni borde veta vad det är. För att fixa lite saker som jag kanske kan använda för att fixa det. Jag vet inte riktigt än. Det får vi se. Det får ni se snart. Förhoppningsvis. Mission accomplished. De hade inte riktigt allt. Typ inget. De hade en sak jag vill ha. Det är bra. Problemet är att kameran vrider sig när den inte ska vrida sig. Så att alltså när drönaren ska stå still så vrider sig kameran. Eller om det är drönaren, det vet jag inte. Det är svårt att se eftersom att om drönaren rör sig så drar sig kameran. Om kameran rör sig så, ja, rör sig kameran. För de kan röra sig individuellt. Som ni ser här så kan den röra sig fritt i förhållande till den. Så att jag vet inte om den här hela snurrar eller om bara den här snurrar. Vad man i vanliga fall gör då är att då kalibrerar man den här. Och då gör man en avancerad kalibrering. Jag tänker inte gå in på hur man gör. Men det kan vara så att den inte står riktigt plant. Och det kan påverka det här och vara anledning till varför det blir så här. Därför köpte jag den här. Som jag inte vet om. Jo, det ser nog rätt. Alltså pass. Så att jag ska se så att den står plant förhoppningsvis. Så vi ser om det gör någon skillnad. Jag tror inte att det kommer göra det. Men funkar det så blir jag bara glad. Ja, jag vet att du är på. Ja. Allting verkar bra nu. Ja. Det känns som att det var bättre av det här. Jag är inte riktigt säker. Men jag ska åka till ett annat ställe och prova att flyga där. För att det kan påverkas. För vi har högspänningsledningar typ där jag flyger. Och det kan påverka. För det blir magnetfält runt om och så vidare. Så att jag ska prova att flytta mig och så får vi se hur det blir. Men det känns bättre i alla fall. Det kändes inte så bra i morse. Men nu känns det bättre. Här ser väl okej ut. Så är det självklart en... Asså. Så går en hel ledning där också. Alltså det här vart ju ingen bra direkt. Inte alls. Sen så var det jättemycket vatten. Så att bilen höll på att fastna nästan. Men jag hittade ingenting här inne heller och där är en hel ledning. Japp. Ah, nu vet jag istället. Nu! Nu har jag det! Nu vet jag. Yes! Det är typ där borta. Yes! Nu har vi det. Jag, ni är med mig som svire. Och ingen elledning så långt ögat kan nå. Så länge man inte tittar ditåt. Men så länge man tittar här så är det bra. Ja. Mitt. Känns inte som ett sånt dåligt slut. Eller vad säger ni? Så ska vi göra lite... Nu har det varit lite för... Såja! Står väl här och glassar lite i solen. Fryser fingrarna av mig. Har inte ätit middag än. Klockan är 7:30. Det känns bra. Det gick bra att flyga nu. Det känns nice. Men nu måste jag hem och käka innan jag avlider. Så att... strax tillbaks.